Bästa tittare och lyssnare, välkommen till 2021 års nationaldagsfirande. Jag heter Bitte Mortensson och jag är kommunfullmäktiges ordförande här i Åstorps kommun sedan 8 månader tillbaka. När man blir ordförande i kommunens högsta beslutande organ, det folkvalda kommunfullmäktige, så känns det naturligtvis hedrande, men också spännande och lite nervöst. Ni har kanske redan märkt att jag emellanåt bryter på danska och det beror på att jag faktiskt är född i Danmark och har danska till modersmål. Jag var endast 10 år gammal när mina föräldrar bestämde att vi skulle flytta till Sverige för här kunde de få sig ett arbete. Mina första skolår här i Åstorps kommun började ute på Kärrberga skola. Det var en liten och mysig skola med dubbelklasser. Det var något mindre än den jag var van vid i centrala Köpenhamn. Men precis som där så fick jag också här några härliga klasskamrater. Och jag håller fortfarande kontakten med en del av dem. Min skolgång den fortsatte sedan på Björnekullaskolan. Den var ju något större och fylld med nya och spännande utmaningar. Därefter så kom jag ut i arbetslivet. Min första arbetsplats var faktiskt också här i Åstorp. Det var på Godbiten. Vem har inte varit där och sommarjobb? Efter Godbiten så var jag också ett par svängar på Fodia. Björnekulla sylt kallas det väl också för. Där var jag både ute i rödbetorna och gurkorna. Ja, det var härliga tider. Senare så fortsatte jag min karriär i arbetslivet på Guldfiber i Billesund. Ja. Någonting som både jag och min familj har lärt oss när vi flyttade hit till Åstorp, det var att Åstorpsborna, de gillar att umgås. Och Åstorpsborna, de går ur huset när vi har arrangemang här i vår kommun. Jag och min familj har med glädje deltagit i många av de arrangemangen som bjuds på här i Åstorps kommun genom åren. Just detta var faktiskt något som vi lärde och som är Åstorpsbo. Att i Åstorp, då kommer man ur huset när det vankas tillställningar. Och så är det ju. Det har alltid varit en bra uppslutning på torparedagarna, på hantverkardagarna, på nationaldagsfirande uppe i Perslund. För inte att prata om kvidingeloppis. Men så är det. Åstorpsbo, vi gillar att gå ur huset, vi gillar att umgås, vi gillar att vara ute och festa och ha trevligt med varandra. Och jag gillar det. Och snart så ska vi väl få bukt med denna coronan, för jag vet vi allihopa vi längtar till att återgå till dessa fina och roliga tillställningar och traditioner. Dessa festligheter är både höjdpunkter och ett bra sätt att känna samhörighet med oss kommuninvånare emellan. Och just med dessa tillfällen så känns det extra fint att vara åstorpare. Den här fantastiska känslan att få vara del av socialt sammanhang, den har jag lyckats att bevara. Jag känner fortfarande en stor lust att få lära känna andra och umgås med olika slags människor. Både de som är födda i Sverige och de som har invandrat hit från andra länder. Vilken fantastisk tillgång det är att få komma i kontakt med andra kulturer och på så sätt vidga sina vyer. Det var min lust till sociala sammanhangen och föreningslivet som blev min inträdesbiljett och basen för mitt politiska engagemang. För det är många positiva upplevelser som ryms i det politiska livet. Inte minst förmånen att lära känna olika människor som har samma mål som jag själv. Att göra en bra kommun ännu bättre. Jag kan verkligen rekommendera er det politiska livet. Åstorp är en växande och välskött kommun som vi ska vara stolta över att bo i. Inte minst på denna tiden om året när Söderösen bjuder in till sina upplevelser i sin fagra blomning. Vi har det välskötta Perslund som inbjuder till spännande upplevelser och vi har många välskötta trädgårdar och villatomter som bara förstärker vår gröna identitet. Alla gång- och cykelvägar och parkområden som erbjuder inte bara motion men också ger en varierad och välmående bild av vår kommun. Så lyssnare
och tittare. Se till att utnyttja dessa fördelar kommunen erbjuder. Slå dig ner på en parkbänk och njut av tillvaron tillsammans med andra. Ta en promenad på Söderåsen och lyssna på lite fågelsång. Vi har många förmåner, inte bara som invånare i Åstorp. Vi lever också i ett fantastiskt land, ett av de allra bästa i hela världen. Och det är något som är värt att fira. Det ska vi manifestera här på nationaldagen idag, den 6 juni. Idag ska vi också unna oss att känna lite extra nationell stolthet. Så visst ska vi räta på ryggarna och låta soliga leende sprida lite glädjesmitta emellan oss. Njut av sommartiden och ha ett fint nationaldagsfirande. Tack för att du tittar och lyssnar. Thank you.